Vi är tillbaka i Stockholm och jag tänkte precis skrämma Jeriker. Ah! Vad fan? Vad gör du runt? Nej! Vänta, den tappade inte. Nej! Nej! Gick den sönder? Va? Nej, Jeriker, får kolla. Nej, den startade inte ens. Men Trunt, vad gör du? Jag skrämde precis Erik så han tappade min telefon. Det är din telefon? Ja, det är min telefon, Erik. Ja, rätt åt dig. Jag ska se att det går att starta då. Den startade inte. Jag tappade den, men det var inte jag som gjorde så att jag tappade den. Nej, jag orkar inte. Det ser ut som att vi måste laga Truls telefon. Ja, som ni vet så är vi tillbaka från Alperna i Stockholm. Vi har ett lite mindre berg här, kolla. Hammarbybacken. Fint det. Ja, gud. Men jag kan inte släppa min telefon. Nej, tyvärr. Erik har sönder min telefon. Du har haft den där din egna. Nej, du tappar den. Nej. Det är så jävla dåligt. Det här är så kallat karma, Truls. Jag orkar inte. Vi är som sagt tillbaka i Sverige. Med en trasig telefon nu mer. Men ja, vi tänkte bara säga hej då. Nu är vi tillbaka här i Sverige. Så jag vill filma din drönare, Erik. Ja. Jag har en så kallad ultrastor, cool, extrem drönare. Inspire 2. Aha. Erik filmade det här om dagen och skickade till mig. Jag bara, jag vill filma den här. Jag flyger med den här. Jag bara, ja. Men så vi ska flyga med drönaren. Vi ska berätta lite vad som händer nu här de här veckorna. Och ja, vad det kommer komma för filmer. Vi har ju faktiskt rätt så mycket coola projekt på G. Även om vi kanske inte tror att vi kan toppa Asalbach. Men det kommer ännu fetare. Vi kanske kan flyga över Atlanten till och med. Läste vi kommentarerna? Har du någon koll? Ja, det är jättemycket kommentarer. Och ni vill se lite vanliga vlogs. Så det är därför vi står här idag och ja, tänker bara, men vi startar kameran så ser vi vad som händer. Ja, precis. Så här bor jag. Ja, nu är jag hemma hos Erik. Ska vi ta en liten husesyn? Ja, det är dock hemma hos min mamma, men ja, jag bor hemma hos mamma. Balkongen. Balkongen, balkongen. Här har vi stolen. Här sitter Erik och tar sitt morgonkaffe om man nu skulle dricka morgonkaffe. Ja, det händer inte ofta. Han dricker inte morgonkaffe, det gör jag däremot. Och, det är i alla fall fint här. Ja, sitter han och kollar ut här på Harmanbacken. Det är inte helt fel. Ja, då tar vi och går in. Här. Bor ja, Erik. Här sitter Erik i soffan. Här sitter Erik vid datorn. Vi börjar med. Här ligger. Vad hård han var. Här ligger Erik i sin hårda soffa. Och sen så sitter han vid sin stora dator. Det här kör energidrycker och klipper. Det här magicen vi till alla filmer skapas på den här datorn. Utan den här hade inte skött YouTube funnits. Nej. Puss, puss, puss. Kärlek till datorn. Så ska vi ta en lite gå vidare. Här är en svart vägg. Ja. Som ni ser, det är ganska mycket grejer här. Ja. Det är för jag har bombarderat mamma. Jag har ju ganska mycket prylar. Här är mitt sovrum. Välkommen in. Alltså ni får inte liksom döma mig för det här. Nej, jag vill inte tända. Jo. Okej. Okay. Okay, alla har ju ett hem och i sitt rum. Det spelar ingen roll om det är stökigt i ens egna rum. Men om man stökar ner andras rum är det taskigt. Erik? Ja? Vad är det här? Nej, men vadå? Det är ett till rum. Ja, men hallen. Det är min packning på Sandbach. Sa du inte precis att det är okej om det är ett eget rum? Men sluta! Okej, visa ditt rum nu då. Okej då. Händer. Här bor Erik. Här har man ordning och reda. Pengar på fredag. Jag har faktiskt pengar här. Oj, jävlar. Att Erik har en, han håller på med knarkaffärer. Ja, ska vi gå vidare till nästa rum nu? Det är en trasig drönare. Ja, någon som vill ha en trasig drönare. Här. Och sen så är vi ju här då. Jag kan bädda då. Jag såg det här i natt. Ja. Det här är alltså Eriks mammas rum som han snor alltid när jag är här också. Ja, men mamma är ju inte alltid här. Kort och gott Ingrid, har ni sett dem eller? Ja, kort och gott Ingrid, det är min mamma. De ligger på kanalen, så det är bara in och leta så kan ni få... Vi kan lägga den upp i hörnet här. Ja. På... Du har väl sett när mamma kör en slip and slide? Ja, den är skitrolig. Det... Alltså det var ju innan jag kom in, jag skrattade så mycket när jag såg den filmen. Din mamma är riktigt rolig. Ja, ja, men... ja, man vet ju vad Erik har fått. Galenskapen därifrån eller? Tack mamma. Oh, den här vill jag visa. Den har min pappa gjort. Som ni ser, allting är nere på golvet. Ja. Det är för att vi inte haft tid att spika upp det. Det är därför typ mamma inte bott här. Nu vet jag att hon har ett hus i Åre. Ja. Ska vi gå och laga telefonen? Ja, det tycker jag vi gör. Vet du vad? Jag åkte ju sån här... Vänta, nej! Vet du vad? Jag åkte ju sån här elskoter hit.
Har ni sett de här, ni som bor i Stockholm? Man kan ju gå in på en app och så kan man välja en, vad kallar man elskoter? De säger nog så. En sån här på två hjul, en sparkcykel med el i. Det går fort. Den står där ute. Jag tror det. Men vi klär på oss och drar vi. Jag vill verkligen testa. Ja, jag hoppas att den står kvar. Ska vi kolla om den står kvar först? Mm. Varsågod. Nej. Ja, men vi klär på oss då. Jag måste en jacka. Nej. Va? Det är någon som tagit när jag parkerar den här. Men kan vi, finns det inte en karta man ja, kan se? Ja, vi kan kolla. Det är, det är jättemycket på söder. Vi ska kolla var den är så vi går rätt riktning. Söder men ligger ditåt. Den stod här innan. Vad jobbigt. Men det går att titta på appen, men jag har ju inte appen längre. Så kan, jag få låna din telefon? Mm. Tar du din? Erik, vi har precis hittat den. Den ligger några hundra meter bort tror jag. Vi ska åka sparkcykel. Ja, elsparkcykel. Alltså när jag körde hit, så mitt på söder så var den att backa ner för. Och där var det helt isigt. Och så var det så här skåror ner när bilarna körde. Skoten bara så här, liksom halkade ner i skårorna. Det är inte så jättebra grepp på de där hjulen som man glider som falsen. Okej, det låter lite småläskigt. Jag har aldrig gjort det, kom nu, nu jag vill dra. Oj, det är en där. Ja, så vi är på ett mission. Vi ska laga min telefon. Och åka till min syster och laga min telefon. Hon jobbar på Telia. Och sen ska vi hämta en laddare till Erik i Nutsund. Och det ska vi göra med sån här voice. Eller sån här sparkcyklar med el. Nu borde den hitta... Var är den då? Jag vet inte. Ska vi kolla? Voiden, voiden, var är du? När jag gick den här sträckan i somras när jag var skadad, så ni ser ju pigga nu. När jag gick samma sträcka i somras blev jag helt slut. Det är en bra förbättring, men jag är fortfarande inte helt frisk. Nej, det måste... Det är därför vi kan inte göra filmer varje dag också. Ja. Så jag, för jag måste vila ibland. Ja. Men vad är det du känner då, för alla som tittar? Ja, alltså, tänk er att ni har... Ingen energi kvar. Mm. Liksom, det känns som att bara gå upp, gå ett steg är som att gå upp för liksom 20 trappsteg. Eller 100 trappsteg. Liksom. Jag tänker hur jobbigt det är. Det var liksom så här. Alltså, ni får ta det här seriöst. Men det var liksom så här. Att flytta det här benet hit var så här. Nej, jag vill inte. Jag vill bara gå och lägga mig. Så det liksom fanns ingen kraft. But Erik är getting stronger now. Nu är han tillbaka. Men nu ska vi åka void. Ja, nu ska vi åka void. Nu ska vi hitta den här jäkla voiden. Ja. Ja. Men nu borde vi nästan vara här. Den ska ligga här framme. Det är någon rund väg här. Rund väg. Okej, men ingen får ta voiden. Nej, det är snabb. Det känns som det är så jäkla hårt tryck på de här. Så att det liksom... Du får inte ramla. Akta dig. Där har vi den. Kolla, längst in här. Men jag slår vad om att den här också är... Man kan till en pausa dem och paxa dem liksom mellan mig och grejer. Men... Inte okej. Okay. Nej, void, om ni ser det här. Ta bort den funktionen. Tack. Jaha. Vad tror ni? Kommer det funka eller kommer det inte funka? Sanningens ögonblick, Erik. Jag vill åka voiden. Nej, va? Hallå, nej, den också. Va? Det stod att det funkade först. Mm. Men den också. Det finns en till som är rätt sån här. Sista försöket, annars tar vi bussen. Då ska ni inte åka med det här. Om det inte den här går, då ska man inte åka med det här. Okej, vi går till nästa. Ja. Vem är det som bor här som har tagit våran void? Ja, men... Vad mycket paxar de liksom? Jäkla taskigt. Nu är de ju hemma liksom. Nu ska de paxa dem hela natten. Jag tycker det borde verkligen ta bort det, för då blir det så här... Man hittar ju en och så bara går man runt och rätar för en till, så funkar inte den. Nu är vi alltså på väg till vår tredje void. Kanske det finns en annan... En annan app också. De kanske är bättre. Kommer du eller? Jag kommer. Kolla i bakgrunden. Nej. It's being stolen. Nej, halt parkera den. Nej, jaha. Kom och ta den, Truls. Klar eller? Ja. Är du klar? Ja. Locka den funkar riktigt bra också. Nu ska vi se om Erik magiska händer löser det här. Tror ni att han får till det? Hur går det, Erik? Jag vet inte. Jag kanske är proffs, ja, eller är man proffs? Den är igång. Hur gasar man? På den spak där. Du ser en liten tumspak. Gud, det funkar det. Här. Är det här gas? Den, eller den. Någon av dem. Det tar ett tag innan den börjar gasa. Tryck in någon av dem. Håll in den. Men det går ju jättelångsamt runt. Hur långsamt då? Ja, men det måste ju få den
Ibland gasar de inte. Okej. Okay. Men du behöver nog inte sparka. Jo, nu! Nej, nu är det bara här, hej då! Nej, den dog! Den dog! Åh jävlar, spinn! Burnout! Är det bara någon här då? Det är två! Åh jäklar, kom hit då! Jag kommer! Jävlar, den går fort! Det funkar! Ja, vilken, nu lyckades vi! Hejdå! Hejdå! Klarar vi att åka två på den här? Ja, vi testar, kom! Häller på dig! Men om man är tjock måste den här funka ju. Du måste stå nära. Vänta, jag måste gasa. Ja. Okej, ska du hålla den här? Okej. Okay. I'm the professional boy driver. Nej, det var jag inte. Det var jättesvårt. Sådär! Jag står på den, jag står på den! Ja, jag flyttar fram lite. Kolla här. Vi åkte alltså två. På en boj och det går i 8 km i timmen. 10-11 km i timmen. Oh, här är halt. Vart ska vi? Oh jävlar, vi får inte ramla på det här. Det är sväng. Vänster. Erik står alltså på ett ben och kör. Ja. Double shredder! Oh, hallå nu! Vänta, inte så fort Truls! Jag bromsar. Och nu bromsar jag max. Är det här maxbroms? Ja. Åh, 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 åh! Hej då, Truls! Vill du stega upp för? Ja, det går ganska fort. Hej då! Nu vill jag åka! Jag vill åka! Voiden får... Ja, den får fast en 10 av 10! Statusrapport. Vi ska hitta en till. En till... Voi. Truls har dragit i förväg för att hitta en void. Men han tänkte ju inte på att vi bara har en mobil. Så jag kan ju inte ringa Truls. Det var inget smart. Var är Truls? Vad fan? Truls! Han sa att han skulle vara vid Skanstull. Och nu är han vid Skanstull. Och jag ser han inte. Jag testar att gå över det här övergångsstället. Truls. Här är vi på riktigt. Först inte Gamla stan först. Ja. Vi stannar efter bron. Nej, det går snabbare! Kör en lime! Kom igen en lime! Han kör ifrån! Det här var inte kul. Fan lime. Det går inte snabbare än 19 min. Jag skulle uppskatta att Erik går i säkert 25 km timmen. Så jag har ju ett dåligt utgångsläge att vinna den här tävlingen. Jag får liksom ingenting att göra. Jag kommer i kapp! Där kommer han! Tjena! Tjena Truls! Fuck the red light! Nej, jag kommer på det! Jävlar vad långt efter jag hamnade. Åh, här kommer han! Förloraren! Jag förlorade sten, men du körde mot rött! Så jag bara stod det, där och bara... Det handlar inte om att köra snabbast, det handlar om att köra mot rött! Ja... Åh, alltså det är så kallt om händerna! Ja... Jävlar, vi var ju snabb! Jag drog ju ifrån dig! Ni anar inte ont det gör! Kolla på dem! Jättekallt. Det känns som att de håller på att springa! Det är både kalla händer... Nej, det känns inga bra! Förlorade! Men har du så ont? Ja, asså alltså, det är... Nej, jag skämtar inte, jag satt ju uppe på... Vi ser ju tummen, kolla på den, den är nästan blå! Se, här är min vanliga hud. Och min void... Han betalar just nu på sin void, så står det. Ja, men för varje minut så betalar man. Och min mobil är död, så jag kan inte pausa den. Och du sitter här och värmer. Ja, vi har typ redan kört en timme. Nu har vi tagit oss fan genom halva stan. Mm. Nu har vi tagit oss genom halva stan. På en void. Ja. Det var jätteroligt. Ja. Vi måste göra en riktig video när vi racear. Vill ni se det? Kommentera ja om ni vill se det. Ja. Så kanske vi gör ett race, vi gör en tävling på riktigt. Ja. Men nu börjar vi komma tillbaka. Ja, då drar vi. Det är fort. Ladda inte på så du slipper betala. Ja, och så ska vi laga din telefon. Alltså jag är så stel i hela kroppen. Vi är alltså 7 minuter på oss nu. Innan det stänger. Jag tror vi är ungefär 4 minuter bort. Va? I springande fart. Spring snabbare då. Okej. Här, oj, shit. Himmel. Välkommen in. Ja, tack. Lämna in din telefon. Det går bra. Åh, gud vad skönt. Du har städat här precis. Det är han. Oj. Har du stressat? Ja. Och nu har jag lämnat in min telefon så nu har jag bara mitt lilla simkort kvar. Det var ingen... Det är spräckt både fram och baksida. Nu ska vi ta 4 timmar så. Men nu stänger de så det är 4 timmar från när de öppnar imorgon. Det är snö i Stockholm. Ja. Jag skulle åka skidor i Stockholm.
Vill ni se någon skidvlogg här? Vi har ju våra hemmabackar. Ska vi testa dem? Växjöbacken mot Saltisbacken blir det då. Okej. Ska vi känna sådana? Jag kommer från Saltis. Jag reppar Saltisbacken och Truls reppar Växjöbacken. Mhm. Ska vi dra och flyga lite drönare då? Mm. Alltså vi på Skata kan filma riktigt snyggt också. Ja, vi har ju produktionsavdelning liksom, ja. Där vi gör sexiga filmer. Ja. What the heck? Vad är den här inne? Jävla en tutning här. Tuta! Dun, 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 dun. Den är större än huset. Wow, kolla mamma. Vad säger du Ingrid? Kanske ett hotell. Nu när Ingrid är med, det här har jag tänkt på så länge. Vi vill ju ha till kort och gott med Ingrid. Åh gud alltså. Ja, ni kan få komma när jag ska ta den där viktiga frågan. Målet med kort och gott Ingrid var ju en like var en timmes träning. Ja, det har du inte. Men jag tror inte vi kan göra den dealen längre. Om vi får 1000 likes, ska vi träna 1000 timmar då? Hon tyckte det där var så kul så att hon gjorde liksom 30 stycken tummar upp liksom. Ja, vad blir nästa kort och gott? Har du någonting du tänker på? Jag ska gå till Sats och göra ett besök. Jag gick dit och bastade häromdagen. Gick du dit och bastade? Vad är det du gjorde? Ja. Jag vill ha ett kort och gott med Ingrid och sen. Tror du det är okej? Ja. Vi har en till grej också som vi har precis fått reda på. Vi kommer köra en tävling till er skator. Det är något som heter Google Socks, alltså ett fodral som man sätter på tygstrumpa typ som man sätter på glasögonen. Vi kommer ge ut 20 stycken och villkoren är... Alla ni som skickar bilder vid på DM så väljer vi ut 20 stycken som blir vinnare. Ja, så de första 3 dagarna, ni har 3 dagar på er. Mm, på att skicka bildbevis på att ni har delat videon på Facebook. Ja. Ja, de är snygga. Ja. Ja, det var bara en sidogrej. Och glöm inte att prenumerera, kommentera och likea denna video. Och så trycker ni på klockan. Ja, just det. Ringklockan är viktig. Ja, då får ni notisen när filmerna kommer. Ja. Så ni inte missar. För nu har vi lite... Det här blir en mitt i veckan-vlogg. Vad tyckte ni om den vloggen kan ni också skriva. Ja. Vi bara testade. Vi bara went out. Ja, men ska vi säga over and out så ses vi i nästa film. Mm. Ja. Hej då! We'll be right back.